alla gullungar och välkomna till nummer 15 av mina vecka för vecka videos och därmed den sista, tyvärr. Jag håller inte på med YouTube i övrigt, men jag har faktiskt funderat lite på om jag ska börja köra lite YouTube efter med lite mammafokus, eftersom att det är ganska kul tycker jag själv att höra andra mammor, speciellt nyblivna, prata om liksom vad som händer i deras liv. Det här är i alla fall min sista för kanalen och idag när jag spelar in det här så är Dante 6 veckor gammal. Det släpps tror jag också när han är 6 veckor gammal. Det har gått så jäkla fort, det är helt sjukt. Det är helt surrealistiskt att numera vara förälder. Det är det absolut tuffaste och absolut coolaste jag någonsin varit med om. Jag är helt klart besatt av mitt barn, för han är så jävla söt. Nog om ungen. Han är ute med sin mormor på en promenad. Min älskade mamma brukar komma hit en gång i veckan och mysa med Dante, och då får jag tid till att göra andra saker. Så nu har jag till exempel passat på och jag håller på och tvättar. Så jag är inne på 6:e maskinen tvätt. Och så håller jag på att sortera massa grejer. Jag plockade ut diskmaskinen. Och nu så tänkte jag att jag skulle spela in den här till er. Och jag funderade på vad jag skulle lägga in i den här videon. Och så kom jag fram till att det roligaste vore väl kanske att visa upp vad jag använder nu. Det är så mycket tankar och teorier, och man köper så mycket grejer innan bebisen kommer som man tänker att man ska använda. Och nu när han har funnits i 6 veckor så känner jag ju verkligen vad jag behöver och vad jag använder väldigt mycket utav. Så jag tänkte att jag skulle gå igenom det med er. Vi kan börja med skötbordet tycker jag nog. För övrigt, det här med att hela hemmet numera är liksom en bebislekpark och inte ett snyggt hem är ju ganska mysigt och ganska sorgligt. Anyway, välkomna in till Dante. Hur söt är den här mössan som han fick av min tjejkompis Alexia och hennes dotter Corinne? När vi träffade dem i förra veckan, så gullig, den är från Mini Rodini. Här är den heliga platsen som vi tillbringar väldigt mycket tid vid, alltså skötbordet. Först och främst var det många som skrev att det är jobbigt att ha ett skötbord i babyrummet eftersom att man inte har tillgång till vatten. Vi har löst det så pass enkelt att vi bara har en liten bunke med vatten som vi byter varje dag. Så att om man ska byta blöja och använder tvättlappar som vi använder, så kan man blöta dem där, så att får man vatten. Och om det är en riktig bajsfest så gör vi helt enkelt så att vi sköljer av honom i badrummet. Det är inte så långt. Så här är hans skötbord. Här i hans necessär så ligger babyolja som vi använder extremt mycket. När han badar, när han blir lite torr. Jag brukar göra rent honom med tvättlappar på kvällarna om vi har varit ute bland folk. Och då smörjer jag in kroppen med den här sen. Och så ligger Libros Touch 2 blöjor här. Som är, jag menar alltså Libros blöjor är så otroligt bra. Nu vet ju alla att det Libro är bäst på är ju blöjor. Men jag vill ändå slå ett slag för att det är otroligt bra blöjor. Sen har han en liten nalle här. Och den här leksaken som han fick av mina kollegor. Tjena! Som han inte riktigt, han har liksom inte lärt sig att den låter och att man kan se sig själv. Men jag tror att det kommer lossna snart. Här brukar jag också ha amningskupor från Libro. Ett tips är att köpa väldigt mycket amningskupor. För att, shit vad man läcker mjölk om man väljer att amma. Och då kan det vara skönt att byta amningskupor ofta. Så jag köper 40 pack från Libro, vita, guldvärda. Så, då öppnar vi här. Här ser ni liksom den heliga lådan med allt som vi använder till Dante. Först och främst, Dante är ett magbarn. Vindys pysventiler har räddat oss väldigt mycket. Vi är väldigt glada för dem. När Dante kom var det väldigt varmt. Då hade vi en sån här febertermometer som du trycker så här och så lyser du i pannan, så får du upp temperaturen på barnet. Det räddade verkligen oss också när han kom. Vi har små flaskor. Med baby wash, baby olja, lotion, allt liksom som vi har i stora flaskor har vi också små ifall att Dante ska sova borta i framtiden eller vi ska åka bort på någonting och sånt. Det känns bra. Sen så har vi här nu face wipes. Waste bags. Sjukt bra uppfinning. Så pass enkelt så att det är typ som bajspåsar fast för blöjor. Alltså hundbajspåsar fast babybajspåsar.
som verkligen går åt när man är ute. Så här, jag kan ju gå en promenad med Dante och så behöver han byta blöja. Då vet man ju inte riktigt vad man ska göra av blöjan när man har bytt den. Då är det ganska smidigt att lägga in den i en sån liten lila påse. Lägga under vagnen och när närmsta papperskorg kommer, pop, kan man stänga ner den utan att den behöver fördärva hela Djurgården med sin doft. Vi har de här Libro changing mats som jag brukar ha på skötbordet, som är liksom engångs skötbordsunderlägg som jag tycker är ganska bra att ha så att du slipper äckla ner skötbordet. Så att de använder vi mycket. Jag brukar ha såna i vagnen också. Zinkkrämen från Libro, helt fantastisk. Den är jättebra för röda små bebisrumpor. Så att när jag byter blöja på honom, om jag ser att han är lite röd, så smörjer jag in med den här. Och sen så har vi inte riktigt kommit till de här produkterna än. När han blir lite större kommer vi nog använda dem också. Den berömda näsfridan som jag läst mycket om har vi inte heller testat än. Jag väntar med spänning. Men så det är liksom de grejerna som vi använder mycket till Dante. För att korta ner och göra någon typ av lista så är det alltså Libros blöjor, fantastiskt bra. Libros babyolja, lifesaver. Libromattorna, wastebags. Hand and face wipes, men också alltså vanliga wipes som du kan ha när du byter blöja på språng. Zinkkrämen och pysventilerna. Det är det som jag är väldigt glad att vi har haft hemma. Sen så kör vi också magdroppar och D-droppar på lillen och lite andra grejer. Men det är de grejerna som jag varmt kan rekommendera för er. Förutom det så tänkte jag att vi skulle prata lite om de bästa köpen till bebis. För att man köper ju väldigt mycket saker. Och jag måste faktiskt säga att det mesta vi har köpt har vi använt. Många sa att man köper på sig så mycket som bara står och inte används alls. Vi använder allt, även i små doser. Men så är ju Dante också bara 6 veckor. Så att jag tror att för varje vecka som går så upptäcker vi att vi kan börja använda någon ny grej lite. Och sen så tycker jag faktiskt att bebisgrejer används ju så kort. Så att antingen så kan man sälja det och det har faktiskt ett ganska bra andrahandsvärde. Eller så kan man också spara det till nästa. Så att jag känner inte att det har varit dåliga investeringar att köpa allt till honom, utan vi använder det mycket nu och det vi inte använder så mycket kan vi sälja vidare eller så sparar vi till nästa barn. Så, vad har vi använt då till Dante? Rummet är ju mest ett prydnadsrum, så att nej, vi har inte använt så jättemycket saker här inne. Däremot så har vi använt bedside cribbet. Han gillar inte jättemycket att sova i egen säng, men han blir bättre och bättre på det och vi övar. Så att jag ställer det bredvid mig där och så lägger jag över honom i nästet i bedside cribbet och så sover han där. Och det blir längre stunder för varje natt som går. Sen är det här ett litet babylarm från Big Baby, köpte vi det på. Som jag tycker har varit jättebra eftersom att jag är en noj förstagångsförälder. Man sätter det här larmet på blöjan så att den sitter liksom så här på magen. Och så piper den eller vibrerar om det skulle vara så att bebisen slutar andas. Det kan ju vara så att man är som jag och har svårt att koppla av när ens spädbarn ligger och sover. Och man går och tittar hela tiden så här, andas han, andas han. Och då har det varit jätteskönt med det här alarmet. Speciellt med tanke på att det är väldigt mycket prat om att barn inte får ligga på mage och sånt. Ibland liggammar jag på natten och då somnar Dante på sidan. Det har varit skönt att veta att den vibrerar om någonting skulle ske. Ibland vibrerar den till för att den tappar magen liksom och inte kan känna honom. Och då vaknar man ju till, men det känns också ganska skönt att man verkligen vet att den funkar. Så att det var ett jättebra köp som många kanske kan tycka är onödigt. Men för oss har det verkligen gjort att vi har slappnat av. Och vi vet att när det sitter på, då kan han få sova i sitt babynest i sovrummet. Så vi kunde ha gått ut i vardagsrummet. Och vi vet att det låter om det skulle hända någonting. Om vi ska ta typ topp 3 köpen så skulle jag säga andningslarmet, väldigt bra. Sen har vi babysitten, börjar han gilla mer och mer. Den är faktiskt också ganska bra. Sen så måste jag tipsa om den här underbara skapelsen. Det här är ett babyskydd och vagn i ett som heter Dona, som vi köpte också på Big Baby. Vi har knappt använt vårt vanliga babyskydd faktiskt, utan vi använder bara den här.
Perfekt när man ska iväg till vänner, familj, handla mat, whatever. Och du inte behöver den stora vagnen. Då har vi den här, sätter in den i bilen eller taxin eller vad det nu är. Och sen när vi kommer ut så trycker man på en knapp här bak och så drar man upp den och då blir det en liten vagn. Den kostar en slant, men det här är, vi har använt den här så himla mycket. Jag är så himla nöjd med den. Så att dona, babyskydd och vagn i ett. Andningslarmet, bedside cribbet, vagnen är jag också jättenöjd med. Vi har en Bugaboo Fox som jag är supernöjd med. Och hans babygym han börjat ligga i också. Tycker jag faktiskt också är superbra. Och babysitten då. Från babybjörn. Det var typ det. Jag har liksom egentligen inte så mycket mer att dela med mig av. Annars så vill jag bara tacka för den här underbara tiden tillsammans med er. Där vi har gått igenom min graviditet tillsammans. Det har varit helt fantastiskt och det har också varit jättejobbigt. Och vi har gått igenom min förlossning och jag vill tacka för all pepp jag har fått efter förlossningsberättelsen. Det har värmt jättemycket. Och nu så avslutar vi det med mina bästa bebisprylar. Helt enkelt. Och ja, jag är så himla glad att ni har följt mig här. Jag fortsätter ju att finnas kvar i sociala medier. Så att ni kan läsa min blogg på farny.se. Där uppdaterar jag varje dag i stort sett om mammalivet och övriga livet. Jag finns på Instagram, Michaela Farny, där jag också uppdaterar mycket på story. Väldigt mycket bilder på Dante, för jag kan inte låta bli, för jag är kär i honom. Och ja, vi får se om jag dyker upp på YouTube igen i framtiden. Kanske det. Jag vill tacka Libro för att de tog in mig till den här kanalen. När jag blev gravid så pratade jag om drömsaker att göra i sociala medier. Och en av dem var att vara med vecka för vecka. Så jag är jätteglad att Libro valde att ta in mig i deras lilla gäng. Och vi ses och hörs helt enkelt. Tusen tack! Mm.